fina introduktionen. Varmt välkomna ska ni alla vara till dagens seminarium, Folkvalda att leda. Det känns himla härligt att kunna samlas så här igen och träffas och utbyta idéer. I år är det 100 år sedan kvinnlig rösträtt praktiserades för första gången i Sverige. 1921 valde fem kvinnor in i riksdagen och idag är 46% av riksdagsledamöterna kvinnor. Kvinnors politiska deltagande och ledarskap har banat väg för många viktiga reformer för jämställdhet och rättvisa. Samtidigt är representationen av kvinnor på lokal och regional nivå ofta sämre än på riksnivå. Ser vi på representationen av utrikesfödda kvinnor utgör den en ännu lägre andel. Kvinnor i politiken är ofta särskilt utsatta och vittnar om olika typer av förlöjande, trakasserier och hot på grund av sitt kön. Statistik visar även att andelen kvinnor som hoppar av sina politiska åtaganden är högre än andelen män. I Indien finns sedan 1992 en lag som säger att minst en tredjedel av platserna i de lokala byråden, så kallade panchayat, ska reserveras för kvinnor. Lagen har varit ett stort steg för jämställdheten, men i praktiken har den inte alltid haft den effekt den har avsett att ha. Många kvinnliga politiker får utstå hot och våld både från sin egen familj och för andra som anser att kvinnor inte kan eller ska engagera sig politiskt. Några av de kvinnor som strävar att delta i det politiska livet i Indien får vi möta här i fotoutställningen för Folkvalda att leda och även i boken som vi alla har fått med oss idag. För hunger, demokrati och hållbar utveckling hänger nämligen samman när dessa kvinnor intar plats i beslutsfattande positioner. Och det är just med avstånd i dessa skeden som vi under den kommande timmen kommer att djupdyka i det demokratiska utrymmet för kvinnor. Hur ser kvinnors politiska representation ut i Sverige och i världen? Och vad händer egentligen med ett samhälle när kvinnor får ett inflytande på samma sätt som män? Vilka konsekvenser har kvinnors politiska deltagande för dem själva? Och hur möjliggörs kvinnors politiska deltagande globalt och i Sverige? Vad ser vi för demokratiska utmaningar i Sverige och i världen? Vi har många frågor och funderingar. Det är mycket passande då vi har en mycket kunnig och spännande panel med många perspektiv på dessa. Vi kommer att få höra från alla deltagarna en och en och sen kommer även ni i publiken kunna ställa frågor och komma med tankar och synpunkter. Och jag är övertygad om att vi tillsammans kommer kunna få svar på några av dessa frågor. Med det sagt är jag oerhört glad att kunna presentera dagens paneldeltagare. Malin Flemström är vd för The Hunger Project Sverige, en internationell organisation som arbetar för att avskaffa hunger med kvinnor i fokus. Malin har god erfarenhet från det civila samhället, både internationellt och i Sverige. En av hennes hjärtefrågor är jämställdhet och kvinnors deltagande. Anna Stenvinkel är generalsekreterare för Forum CIV, Sveriges största plattform för civilsamhället med över 175 medlemmar. Med 25 år i ledarskapsrollen inom bland annat Miljöpartiet och Röda Korset och Sveriges förenade studentkårer har Anna stor kunskap och lång erfarenhet om den komplexitet som ledarskap i idéburna organisationer innebär. Rosalind Malvina har vi också med oss idag. Hon är ordförande för ungdomsrörelsens paraplyorganisation, Landsrådet för Sveriges ungdomsorganisationer, LSU. Rosalind är även demokratiambassadör och utrikesministerns särskilda representant i Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE, med fokus på ungdomar och säkerhet. Och sist men inte minst har jag äran att introducera Shahab Ahmadian som är producent och processledare på organisationen MEN. Shahab har en bakgrund som journalist och arbetar med att lyfta röster i utanförskap.
Han var med och startade det framgångsrika projektet Fatta män, Fatta man och har sedan dess engagerat sig i frågor om maskulinitetsnormer och jämställdhet. Idag arbetar han för att en bredare intersektionell rörelse ska växa fram. Varmt välkomna till paneldeltagarna. Ni ska få komma upp på scen alldeles strax för att diskutera era tankar och reflektioner kring dagens tema. Men innan dess så ska vi titta på två klipp. Det ena klippet är ett 6 minuter långt videoklipp som visar den kvinnoledda byfullmäktige Uttarakhand i norra Indien som leds av 22-åriga Hema Negi. एक लोकतंत्र में अगर आदमी की जगह औरत आ जाए तो काफी बदलाव आ सकता है लेकिन आमतौर पे ऐसा होता नहीं है कि कुछ हम फटाक से बदल दें इच्छाएं बहुत है कभी कभी हक मिलता नहीं है हमें छीनना पड़ता है मेरी जो ग्राम पंचायत 25 है 200 साल पुरानी है इसमें से जो पुरुषिया प्रधान रहे उनकी उम्र 60 या 70 थी जब मैं प्रधान बनी तो मेरी उम्र 21 साल 2 दिन हुए थे अभी मेरे को 22 साल हो गए हैं हेमा एक स्वाभिमानी और बहुत ही सुलझी हुई लड़की है वो कोई भेदभाव नहीं करती है संगठित करके सबको एक साथ चलने के लिए वो है पढ़ी लिखी है छोटी भी है तो क्या हुआ अकल है अकल बड़ी होती है नहीं होती है बड़ी अकल ही होती है जब मैं पढ़ाई करती हूँ तो मैं सब कुछ जान लेती हूँ ये काम होना है ये नहीं होना है और ये पेयजल है जो उसका स्रोत कम से कम 25 किलोमीटर दूर है क्योंकि महिलाओं को परेशानी होती थी सिंचाई करने में पहले तो नहर पुल बनाए पेयजल भी उसी से संबंधित है और रास्ते बनाए चलने के लिए होता ऐसा है कि महिलाएं अगर प्रधान भी बनती हैं तो उसके पीछे से उसके हस्बैंड का सपोर्ट होता है तो उसी के नजरिए से चलती है वो इस वजह से हमें बहुत खुशी है कि खुद से कॉन्फिडेंस वाली प्रधान मिली हमारी मीटिंग हुई ब्लॉक में तब वहाँ पता चला कि ग्राम 25 में आंगनवाड़ी का बजट आते रहा है लेकिन कोई जमीन ना देने के कारण वापस चले गए हैं मैं घर गई पापा से पूछा मैंने कहा वहाँ तो ये चर्चा हो रही थी आप क्या कहते हो मेरे नाम की जमीन है वो दे दो हमारे गांव में ऐसा नहीं होता है कि जमीन लड़की के नाम करे कोई नहीं कहता है क्योंकि मेरे पापा की सोच थोड़ा अलग हटके है लड़का लड़की मैं कोई फर्क ही नहीं मानते हो इसलिए मुझे जमीन मेरे नाम भी की है और मैंने अपनी जमीन आंगनवाड़ी में ली है पहले तो जब प्रधान बने थे ना उस टाइम यहाँ महिलाएं कुछ नहीं करती थी लेकिन अब महिलाएं ये हेमा जब से प्रधान बनी है रोजगार में जाती है कुछ करती है मैं ही खुद जाती हूँ धान की खेती के लिए हम रात को ज्यादा रहते हैं खेत जंगली सुअरों को भी बहुत नुकसान करते हैं हमारे गांव में किसी के घर में बच्चा रख के हम खेत में पानी डालने के लिए सारे रात रहते हैं और इस दिक्कत के कारण हमने खेतों में सोलर लैंप लगाए आइडिया इसलिए आया क्योंकि वो धूप से चार्ज होता है वो अपने टाइम से चालू हो जाता है और अपने टाइम से बंद हो जाता है हमें सबसे ज़्यादा इस बात की खुशी है कि उसको बहुत कुछ नॉलेज है इसलिए उसके साथ जाके हमें पता चलता है कि बाहर जाके भी हमारी इज्जत है हम क्या कर सकते हैं हमारी पावर क्या है ये मौका मिला है तो अब भी मैं ये खोना नहीं चाहती
हम सोचते हैं हमारे गांव में सब सुविधा। पहले हमारे गांव में सड़क नहीं थी, सड़क भी आ गई। हमारे वहाँ से पानी सप्लाई होता था तो हमने पानी की रोक कर दी, पत्थर सप्लाई होता था उसकी रोक कर दी, लकड़ी होती थी तो सप्लाई होता था वो रोक दी। ऐसा तो असंभव कुछ भी नहीं है। अगर इतने अच्छे से अपने पंचायतों को चला रही हैं तो देश को भी बहुत अच्छे से चला सकती है, हमारा मानना है। बहुत सोच बदली है, 10 साल के बच्चे भी बोलते हैं हम शादी नहीं करेंगे, हम दीदी से आगे बढ़ेंगे, कोई बोलता है हम पुलिस में जाएंगे, कोई बोलता है हम नौकरी करेंगे। जमाना बदल गया बोलते हैं, मैं बोलती हूँ जमाना वही है, इंसान बदल गया। जमाना नहीं बदलता है, वही सूरज है, वही चाँद है, वही धरती है, वही हवा, वही पानी, इंसान को बदलना पड़ता है। सबसे पहले तो मैंने अपनी ज़िंदगी बदली, उसके बाद मैंने गांव बदलना सोचा है। गांव बदल जाए वही मेरे लिए दुनिया है। Gi och alla andra i filmen Himla fint och drömsk. Jättebra jobbat. Vi ska titta på ännu ett videoklipp. Denna gång är det en videohälsning från statssekreteraren hos ministern för internationellt utvecklingsarbete, Janina Alm Eriksson. God eftermiddag. Vad roligt det är att få vara med om detta seminarium om det demokratiska utrymmet för kvinnor. Låt mig börja med att säga att Sveriges feministiska regering har som mål att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Jämställdhet är ju en målsättning i sig, men också en förutsättning för att nå regeringens utrikespolitiska mål om fred, säkerhet och hållbar utveckling. Sverige var 2014 först i världen med att etablera en feministisk utrikespolitik. Sedan dess har glädjande nog fler länder följt vårt exempel. Pandemin har påverkat oss alla, men särskilt slagit hårt mot kvinnor och flickor. Till det kommer att klimatkrisen fortsätter att drabba kvinnor och flickor och marginaliserade grupper särskilt hårt, samtidigt som dessa grupper har bidragit minst till krisen och ofta förbises i den politiska debatten. Vi ser också hur motståndet mot jämställdhet och kvinnors och flickors rättigheter fortsätter att öka världen över. Och att detta samspelar med det krympande demokratiska utrymmet. Nu senast ser vi med oro på utvecklingen i Afghanistan. I denna tid är det viktigare än någonsin att bedriva en feministisk utrikespolitik för global jämställdhet och alla kvinnors och flickors fulla åtnjutande av de mänskliga rättigheterna. De utmaningar jämställdhetsarbetet ställdes inför med anledning av pandemin får oss bara att jobba ännu hårdare. Vi har fortsatt att utveckla vårt breda, rättighetsbaserade arbete i linje med Pekingplattformen och Agenda 2030 och lägger särskilt fokus på sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, kvinnor, fred och säkerhet, ekonomisk jämställdhet samt på den feministiska handelspolitiken. Vi arbetar för att stärka EUs jämställdhetsarbete med sikte på konkreta resultat, både inför, under och bortom Sveriges ordförandeskap 2023. Under 2020 nådde andelen kvinnliga parlamentariker i världen för första gången upp till 25%. Men utvecklingen har saktat ner och antalet länder helt utan representation av kvinnor har ökat. Genom regeringens demokratisatsning och feministiska utrikespolitik har Sverige bidragit till att öka medvetenheten om ojämställdheten, bidragit till kvinnors ökade engagemang i valprocesser och betonat vikten av kvinnors inflytande på allt från klimatarbetet och pandemiresponsen och fredsprocesser. Sveriges bistånd gör skillnad. Jämställdhet är centralt i det svenska utvecklingssamarbetet och Sverige har de högsta siffrorna i OECD vad gäller andel jämställdhetsintegrerat bistånd.
UN Women har genom stöd från Sverige möjliggjort att 5000 kvinnliga ledare, folkvalda politiker eller kandidater tagit del av utbildningar i politisk ledarskap och kapacitetshöjande aktiviteter. Varför är det så viktigt? Jo, av två anledningar. Vi vet att en högre andel kvinnor i parlamentet leder till bättre sjukvård och lägre barnadödlighet. Vi vet också att det leder till ekonomisk tillväxt. Möjligheten att påverka beslut, politiska, ekonomiska, sociala, förutsätter deltagande i beslutsfattandet. För att kvinnor ska kunna uppnå halva den reella makten, oavsett sektor, så krävs en plats vid bordet och därmed inflytande över vilka frågor som tas upp på och respektive avvisas ifrån dagordningen. Och så ser det inte ut i världen ännu. Och därför så fortsätter arbetet med den feministiska utrikespolitiken oförtrutet. Tack. Tack för det, Janina Alm Eriksson. Och med denna hälsningen vill jag hälsa välkommen till vår panel. En varm applåd för Malin Fremström, Anna Stenvinkel, Rosalind Barbine och Shahab Ahmadien. Vi hittar ett bord som passar, kanske hälla lite vatten ifall ni behöver det. Förlåt, det här var din plats. Här ska jag stå. Så där. Hur mår ni idag? Bra, tack. Precis, bra. Har ni fått möjlighet att kika på utställningen? Yes. Ja, väldigt fint. Väldigt inspirerande tycker jag. Och jag tänker Malin att vi börjar med dig. Du är längst bort där. VD för The Hunger Project Sverige. Vi är ju här på Etnografiska eftersom The Hunger Project håller i den här fotoutställningen om folkvalda kvinnor och lokalpolitiker i Indien. Kan du kort berätta vad för koppling som utställningen har till just hunger? Mm, absolut. Tack, Rafaela. Vi är ju som vi hörde här i inledningen en del av en internationell organisation med verksamhet i 23 länder och arbetar för att adressera egentligen rotorsakerna till att hunger faktiskt fortfarande är en verklighet för 811 miljoner människor. Och hunger handlar ju mer än tillgång till mat, för vi vet ju att det produceras tillräckligt med mat för att mätta vår befolkning. Men en av anledningarna till att hunger cementeras i ett samhälle är just att kvinnor inte får tillgång till samma rättigheter och möjligheter som män. Och just i den här utställningen så visar vi vårt arbete som vi genomför i Indien tillsammans med The Hunger Project India. Där vi för 20 år sedan såg möjligheten att arbeta just för att effektivisera den här kvoteringslagstiftningen som kom till stånd 92. Vilket innebär då att 30% av de här platserna avsätts för kvinnor. De reserveras för kvinnor, för minoritetsgrupper och för representation från lägre kast och klass i Indien. I flera delstater så har även den här siffran ökat till 50%, och det möjliggör ju för miljontals kvinnor att ta beslutsfattande positioner. Men som vi alla vet så räcker det ju inte med lagstiftningen, utan den måste ju också efterlevas. Och det är där vi kommer in. Vi stöttar de här kvinnorna, både uppmanar att delta i demokratiska processer, att ställa upp i val, att kandidera, men även informera om möjligheterna till att rösta och påverka utvecklingen i lokalsamhället. Och kopplingen till hunger då är just det att det är de här kvinnorna som lever där i de här områdena som genom sina politiska mandat också kan tillgodogöra den här finansieringen som finns i systemet för att säkerställa, som vi såg i filmen också, tillgång till säkra vattenkällor, måltidsprogram på skolor, förskolor så att barnen har någonstans att vara när mammorna går till jobbet och så vidare. Lösningarna på att adressera rotorsakerna till hungern är lika många som vi har kvinnliga ledare egentligen, för att de är just kontext- och behovsbaserade, givet att det är de kvinnliga politikerna som leder och driver förändringen. Så att vår roll som organisation och partner är mer att kunna bidra till att undanröja de strukturella hindren som finns, men även att vara liksom stöttande och utbildande till de här kvinnorna under hela deras femåriga mandatperiod.
Ska vi se om vi kan fixa Malins ljud. Det piper lite som ni kanske hör. Tack för det, Malin. Och vad, hur möts projektet i Indien när ni försöker nå ut till de här marginaliserade kvinnorna ute i byarna? Hur tar vi emot den här informationen om att de visst kan folk leda? Ja, initialt kan det ju, vad vi har fått höra många gånger, handla om att det här är liksom en verklighet och en dröm som känns helt overklig. För att många kvinnors verklighet är just den att man är refererad. Man föds och då är man hans dotter och sen så blir man hans fru och till slut hans mamma. Så att den egna liksom identiteten är väldigt marginaliserad bara så. Och kvinnor i vissa områden är inte välkomna att röra sig i samhället på samma sätt som män. Så att initialt så kan det vara en helt overklig framtid att ens tänka tanken att kunna delta aktivt i det politiska livet. Och därför är det ju så viktigt det sättet vi arbetar på också. Att de kvinnorna som närmar sig de här kvinnorna, de är själva också delar av de här antingen etniska grupperna eller har samhörighet i form av kast eller klass. Så att de barriärerna också blir väldigt mycket lägre att kunna närma sig de här känsliga samtalen. Eftersom att det handlar om liksom normförändringar och det är stora personliga uppoffringar och förändringsresor som behöver göras. Så att det har varit liksom en nyckel för att också kunna komma åt de allra mest marginaliserade. Och när ni väl har gjort det, vad ser ni för typ av samhällsförändringar när de här kvinnorna får inflytande? Ja, men för att nämna några så ser vi också, vi ser att de systemen som finns på plats, Indien refereras ju många gånger till världens största demokrati, men de systemen som är på plats blir mer effektiviserade givet att vi ser en reell representation av kvinnor. Inte bara att hon har en plats vid bordet utan att hon också har möjlighet att faktiskt ha ett reellt inflytande. För det har vi också sett att många gånger har kvinnor klivit fram i de här rollerna, men ofta då framskickad kanske av en manlig släkting eller någon annan som har ett intresse. Men givet det här programmet som vi driver, där vi skapar också plattformar för folkvalda kvinnor att tillsammans ha en form av erfarenhetsutbyte, ledarskapsutbyte, det stärker liksom självkänslan och det här självledarskapet. Och det har också då lett till, vi såg några exempel i filmen nu, men effekterna blir ju att det är vägar byggs som gynnar kvinnor. Vi såg exempel här på tillgång till vatten. Vi såg exemplet med förskolor. Och där kan vi dra paralleller till när vi etablerade förskolor i Sverige också. Att det var ju kvinnorörelsen som tryckte på den förändringen. Och det hade ju enorma effekter både på individ- och samhällsnivå. Då tänker jag att jag bjuder in Anna Stenvinkel, för att på Forum Civ så arbetar jag just med civilsamhällsorganisationer för en rättvis och hållbar värld där alla människor faktiskt har makt, alla människor inklusive kvinnor har makt att förändra. Så när du hör det Malin beskriver, kan du hålla med om det eller hur ser du på det? Nej, men absolut, det är ju, Nej, men absolut, och det här är så spännande som du pratar om, så jag vill egentligen bara gå in och prata om mer detaljer. Och The Hunger Project är ju också en av våra medlemmar. Och precis som du sa det inledningsvis så är vi Sveriges största plattform. Vi är 177 medlemmar hos oss och det är organisationer som är små och några som är större. Men alla har då gemensamt att man jobbar med utvecklingsfrågor på ett annat sätt. Och dels är vi det som du beskriver också, jag kan ge en rad olika exempel på det. Till exempel så var jag i Somalia precis före pandemin och där stöttade vi projekt där man då jobbade med att fler kvinnor skulle ta plats i parlamentet i Somaliland nu, som är en del av Somalia. Och där hade jag den fantastiska förmånen att få vara med på det första försöksparlamentet för kvinnor. Där de då samlades en 50-60 personer och då skulle testa det här med att gå upp i talarstolen och skriva motioner och alla de här sakerna. Jag fick inledningstala på det där. Och det var en stor grej. Ni vet att man får, kanske inte alla vet, man får stå med mikrofoner så här, som värsta sportreferat. Då. För det var ganska stort där att det här hände. Så det refererades till i tv och radio på massa olika ställen. Och vad häftigt det var att se alla dessa kvinnor. Och också det här projektet hade som målsättning att många skulle ställa upp i kommande val. Man tänkte också mer långsiktigt än så. Inte bara det som kom därefter utan efter det och det och det.
Och det som man också hade kommit på när man då hade, och det är också det som vi såg både filmen och så som du pratar om också, Malin, att Somalia som du vet styrs av ett klansamhälle, och då är det ofta en man då som har suttit där, men mannen är mycket mer benägen att ta mutor på olika sätt, medan kvinnan då ser det samhället. Det såg vi också jättetydligt i filmen här, och det såg man där också, vilket har gjort att hela då klanen kom fram. Det är mycket smartare för oss alla när vi faktiskt skjuter fram en kvinna som representerar oss här istället. Och det jobbar man med där, och det var urspännande. Någonting annat som vi hade också ett projekt som hette Sweden Somalia Business Program, där vi stöttade då organisationen att starta företag. Och då träffade jag en kvinna där som heter Rhoda Elmi, som då har bott i Sverige, från Göteborg, har flyttat tillbaka till Somaliland för att vara med och bygga upp landet. Och hon hade startat några olika apotek, hon var apotekare utbildad i Sverige, åker tillbaka dit och importerar då svenska produkter till Somalia och sprider dessa. Och också prata vidare om de här frågorna. För en av grejerna som när vi stöttade de här olika småföretagen, så var det inte bara så att de skulle starta ett företag, utan vi krävde att man skulle ha självklart ett gendertänk. Man skulle ha ett klimattänk. Det var hållbarhet, rättighetsbaserat och så vidare. Och det var inte alldeles lätt alla gånger. Men det såg jag bara, tror jag, i förrgår på Facebook, för jag kompis med henne där, att nu har hon blivit utsett till biträdande finansminister i Somaliland. Är inte det ganska coolt? Vad som kan hända. Och apropå de här frågorna sen, så jag vet att vi ska diskutera närmare kring vad Sverige kan göra och förebildstanken och så vidare. Och här har vi då ett klockrekt exempel, den rysen jag tänker på, för jag tycker det är så häftigt att det faktiskt blir konkret action. Jag har massa exempel. Jag tänker att hinner jag ta något mer när du vill passa vidare, eller? Ja, för det var ju min nästa fråga, för som har du kanske lite fått på förhand där. Det var just, kan du ge konkreta exempel på det, tack vare Forum Syds stöd, som varit framgångsrika? Ja, bland annat det här, och det var ju ett då. Sen så har vi också, vi pratade, det nämndes också i filmen här med landrättigheter ju, som är jättestort kring det, och också det med kvinnors rätt till land. Och här har vi ett projekt i Liberia. Liberia har precis antagit, eller precis, det var kanske ett par år sedan nu, tagit an en lag där alla har rätt till land. Men folk känner inte till den här lagen, vilket gör att vi är ute och promotar. Vi har något som pågår just nu som heter Land Rights Caravan, där vi är ute och berättar, och framförallt för kvinnor. Och vi genomförde den första Women Land Rights Conference här för 2 år sedan, tror jag det är, eller 1,5 år sedan. Den stilen. Och det var också spännande. Det var just det, var precis i början av pandemin. För jag var med invigningstalare, men gjorde det via länk. Och satt och såg hela den här salen då med kvinnor som var där för att lära sig mer hur de skulle ta sina rättigheter. När jag var på besök i Liberia så fick jag också vara med på ett sånt byråd. Och då använde de mycket teater och annat som metod för att också lära sig mer om det här. De pratade också om de här utmaningarna, och så hade de en jätteillustrativ bild kring kvinnans vardag, kring att man ska snyta en unga, och så ska man diska, och så ska man plugga, och så med alla de här utmaningarna. Och så samtidigt ska man ta plats i byrådet. Och de pratade om de här sakerna då väldigt levande. Så det har vi också i Liberia. I Colombia vill jag också nämna ett exempel. Fredsavtalet som slöts för några år sedan, som ni känner till, det är ju ganska stora problem med det. Men där har vi projekt där vi stöttar kvinnor att vara med att implementera fredsavtalet. Och när jag var där och besökte uppe i en bergsby, då det avhoppade FARC-soldater som är där, man har byggt upp en särskild by. Och då var just ett av problemen, för jag satt i någon sån här stor panel och de ställde en massa frågor och så vidare. Och då var jag så här, hur ska vi kunna göra vår business? Hur kan vi bli självförsörjande? Vi har ingen väg. Men det är också som filmen. Det måste ni prata mer om. Och deras största issue var också att de behövde dagis för att de också skulle kunna faktiskt verka. Så det är de här vardagsgrejerna som är så viktiga. Jag har fler, men jag kanske ska stanna där så fler får prata, eller vad tycker du? Ja, men jag tänker att vi stannar där, men jag har en följdfråga. Hur reagerar då, jag tänker mansdominerande områden som land och så vidare? Hur bemöts de här kvinnorna som plötsligt får en massa makt och tar plats? Mm. Alltså det är problematiskt. I Colombia, som heter väldigt också, har en väldigt patriarkal struktur, så är det oerhört komplicerat. Och där är det också så att de är fast ofta i de här hushållssysslorna, att man delar inte på dem. Och då blir det svårt att gå iväg och skaffa sig utbildning och ta plats. Så det är någonting också som vi jobbar väldigt mycket med. Men där är också sociala attityder. Och där vi har precis att vi har någonting som heter Gender Kaleidoscope som ni kan lyssna på. Vi har en podcast där vi pratar om olika situationer. Vi har just från den senaste här, det handlar om män från Colombia. Då är en man som berättar där hur hans perspektiv, för han vill leva jämställt. Hans fru var jobba, så skulle han ta dottern till läkaren. Och läkaren tittar på honom och säger, men vad gör du här? Vad är din fru någonstans? Och det är inte så roligt för honom heller att höra det. Här försöker han liksom ta verkligen vara jämställd. Så här finns det mycket att jobba med kring attityder. Så nej, så det är inte så lätt.
Och sen så har vi självklart då den enormt tragiska situationen med alla MR-försvarare som är faktiskt mördade, och där Colombia är det absolut farligaste landet att leva i idag. Så är det. Och vi ska återkomma till alla effekter som kvinnors politiska deltagande har, både för vårt samhälle men i världen. Men först skulle jag vilja vända mig till dig, Rosalind Malmina. Du är som sagt ordförande för LSU, som samlar Sveriges ungdomsorganisationer. Och du är även en av tre demokratiambassadörer i Sverige. Kan du kort berätta för oss vad en demokratiambassadör är och vad den gör? En demokratiambassadör innebär att man är ledamot i statliga kommittén Demokrati 100 år, samling för en stark demokrati. Förlåt med ljudet. Kan vi tack. Ska vi se. Flytta den där. Så, nu så. Det är jag som ska prata här. Tack. Så ja, jag kör från början. En demokratiambassadör innebär att man är ledamot i den statliga kommittén Demokratin 100 år, samling för en stark demokrati. Och där sitter jag med Emma Frans, Lena Poste-Karösi och vår ordförande Peter Örne. Och tillsammans så försöker vi, och vi har ett fantastiskt sekretariat också som är, ja, anordnar evenemang runt om i hela vårt land. Och tillsammans försöker vi katalysera olika insatser i just Sverige genom bland annat demokratistuga eller demokratideklaration som flera olika aktörer har signerat, både offentliga men också ideella och privata och många fler. Men också samla idéer på hur kan vi skapa 100 år till av svensk demokrati, att inte stanna där. Så det är vårt uppdrag. Mm. Det låter som ett stort ansvar för tre personer att axla. Och med det sagt undrar jag, hur mår demokratin i Sverige, skulle du säga, och i världen idag? Tack för frågan. Jag börjar med Sverige, sen så tar vi oss ut. I Sverige är den relativt bra. Om vi kollar på den representativa demokratin så är det 87% som röstar i riksdagen. 84 ungefär, både i landsting och kommunalval. Vilket är relativt bra för val som inte är obligatoriska. Så att det är liksom, på så sätt är det bra. Men i en liberal demokrati räknar vi inte bara den representativa delen, utan också mellanvalsdemokratin, hur olika institutioner förhåller sig tillsammans och ja, men maktbalansen och ansvarsutkrävande. Och det är i mellanvalsdemokratin vi ser många förskjutningar och ett begrepp, krympande utrymme, som vi tar rakt av det internationella inom bistånd som använder shrinking space. Att vi ser tendenser till det i Sverige. Både hat och hot, vi ser demonisering av civilsamhällsorganisationer, vi ser ökad byråkrati för att reglera vilka som ska få bidrag och inte. Och mycket, mycket mer. Så det här är bara några exempel som lyfts nu. Och det här är farligt. Eller att vi tillåter antidemokratiska rörelser att finnas i offentliga rummet precis bredvid oss. Så att, ja, vi har stora utmaningar och vi måste notera de här små förskjutningarna och inte bara kolla på de stora som kanske media eller andra rapporterar på, utan vi, så då, civilsamhället, måste vara snabba på att se de här förskjutningarna. Och det är ju en konsekvens av ökad liksom nationalism, protektionism, rasism i vårt samhälle, och det är inte bara i Sverige utan det ser vi överallt i vår värld, och det påverkar marginaliserade grupper. Kvinnor framförallt såklart, som tvingas in i traditionella roller, men också såklart barn och ungdomar, marginaliserade grupper brett. Och det är ju, om vi tar oss ut i världen då, så enligt Vidan Institut är det bara 14% av världens population som lever i en liberal demokrati. Vi blir färre och färre. Vi är liksom inte, det handlar inte om att vi är liksom bara en minoritet, utan vi aktivt medvetet blir färre och krymper. Och jag blir förvånad över hur Sverige är relativt ensam. Inte kanske civilsamhället, men i alla fall i myndigheter, deras förhållningssätt ut mot världen. Att inte fler liberala demokratier avancerar när det kommer till att försvara det mest värdefulla vi står för, allas lika värde. Intressant. Det är mycket att säga, men jag börjar så. Vi får utveckla det lite mer senare. Demokratifrågan är ju uppenbarligen väldigt viktig för dig. Och arbetet mot hot och hat.
Om vi zoomar in på just det och tittar specifikt på hur kvinnor inom politiken i Sverige utsätts för trakasseri, hot och hat. Vad tror du behövs göras? Så oerhört mycket. Och här ser vi ökat hat och hot och sexuella trakasserier såklart mot kvinnor. Det har pågått länge, men det ökar och vi börjar kartlägga och även fler, jag märkt att flera myndigheter får uppdrag att liksom analysera var det här kommer ifrån. Och jag tror att så länge inte visas civilkurage, så länge inte man är tydlig med konsekvenser av det beteendet, så kommer det fortsätta öka och tränga undan röster. Jag företräder också LSU, Sveriges ungdomsorganisationer, ungdomsrörelsens paraplyorganisation, där vi har gjort en kartläggning där 46% av våra medlemmar, alltså organiserade barn och unga, och majoriteten av våra medlemmar är alltså flickor, tjejer och kvinnor, möter hat och hot i sitt engagemang. Alltså nästan hälften möter hat och hot för att de står upp för sina och andras rättigheter. Och det är så himla, alltså, och det är framförallt från vuxna. Vuxna män. Så att det här har marginaliserade grupper möter liksom de här utmaningarna från maktkoncentrationen då liksom. Och det gäller kvinnor som barn och unga. Mm. Tack för det. Och med nyckelord som civilkurage och män så går vi in till dig Shahab Ahmadian som då arbetar med organisationen Män. Och du har jobbat mycket med att ifrågasätta just mansroller genom projekt som Fatta man och Mannen myten. Vad är dina tankar kring förväntningar och krav på kvinnliga politiker? Vad är dina tankar kring förväntningar och krav på kvinnliga politiker? Skiljer sig kraven som vi har på män från vad vi har på kvinnor? Ja, men det gör det ju. Alltså, men vi alla är en del av de strukturerna. Så oavsett så här, vilken position man befinner sig på så finns den här bilden med. Liksom, den manliga bilden finns med, de blicken, liksom, de förväntningarna finns med. Och liksom, så här, det internaliserade finns ju också med. Så det är klart att alltså, även i... Även om så här, det ser ut som det liksom i vissa rum börjar jämna ut sig så här, om man bara tittar på siffror, så är det ju inte så för att vi fortfarande lever i de strukturerna. Att även om man på papper har en ganska jämställd, så är det internt att det finns massa utmaningar internt, är det det? Mm. Ja, det finns en kultur liksom. Det finns en liksom, kultur av manlig dominans som vi alla behöver på något sätt förhålla oss till. Mm. På män så bidrar ni, eller hur bidrar ni till det, att kvinnor kan nyttja sina demokratiska rättigheter och ha ett politiskt engagemang? Så här, alltså jag måste bara först börja med att säga att jag tycker att det är sjukt pinsamt att vara här när jag hörde alla liksom, så vilken nivå ni lägger saker på. Och så tänker jag så här, ja just det, och jag jobbar ju med män. Och det är så här, jag kan inte prata så, för jag jobbar typ med att män ska förstå att vi är män. Vi har typ precis upptäckt att vi är män. Och det är ju ett jättestort steg, det är fantastiskt. Så är det. Och det är väl liksom den processen vi försöker så här vara verksamma i, att så här guida män. För jag tänker så här, men vi har inte 150 år av kvinnokamp i ryggen på det sättet, utan vi har typ under senaste kanske 10 åren börjat så här fundera på just det, men vi är ju en grupp män, vad betyder det? Och i den processen tror jag tror någonting händer. Jag tror att så här, om man tittar på kvinnokampen så skiljer det sig mot andra kamper på så sätt att så här, ja, men den heterosexuella kvinnan måste ju så här leva och ligga med sin förtryckare, och det skapar ju någonting annat liksom. Det har ju skapat någonstans en tradition av att så här, kvinnor lär män, uppfostrar män, liksom, det har funnits det här. Och den processen har ju liksom, alltså oavsett om så här, ja, vi gillar inte den processen, men på något sätt har ju den processen också fört män framåt. För att, ja, men vi tittar på så här 100 år sedan. Om jag skulle vara liksom den framfusiga feministkillan för
100 år sedan, så var så här, vad var argumenten då? Då var det så här, men jag tror att kvinnor har lika utvecklad hjärna, så därför förtjänar de att gå på universitet och ha rösträtt, typ. Och alla bara applåderade, och så fick man liksom status för det. Och sen så har man liksom i den här processen så här flyttat fram gränserna någonstans. Så skulle jag aldrig kunna säga idag, då skulle folk tycka att jag var en idiot. Och så har män börjat gå ut med skryta om att man tar hand om sina barn och tar barnvagnspromenader och hela den grejen liksom så här. Och jag tror att någonstans, det känns som så här, någonstans runt så här MeToo hände det någonting, någon form av förändring där den, jag fick i alla fall den känslan att så här, men den där traditionen av att kvinnor tar hand om män och uppfostrar män och lär upp dem, att det liksom på något sätt var det som en så här näven i bordet, alltså nej, nu får ni klara er själva. Och det där jag tänker så här, att vi som män agerar, alltså så här, kan ta ansvar nu, att så här, som män ansvara för gruppen män, att så här, prata om maskulinitetsnormer. Och det är ju liksom, som jag sa innan, det är pinsamt att stå här, för att vi ligger någon helt annanstans. Vi har precis börjat den resan. Men jag tänker att så här, om man pratar i på vilket sätt vi stärker, är ju just att vi tar den bördan ifrån kvinnor. Att så här, men låt oss ta ansvaret över män. Så, för vår uppgift är ju inte att jobba med att så här, stärka kvinnor. Det gör de ju så mycket bättre själva. Liksom. Jag ska inte stå här och ta plats och prata om och för kvinnor. Det gör de så mycket. Och vi män vill ju alltid vara bäst på allt. Så att vi får göra någonting annat helt enkelt. Liksom. Och då får vi jobba med maskulinitetsnormerna och ändra oss själva. Liksom. Jättebra, och det är ju absolut ett stort steg att ta ansvar och kunna erkänna. Och jag kommer att tänka på, ska vi se här vad jag har gjort av den här lappen. Jo, Mona Sahlin som skulle ha varit med oss idag skrev nyligen en artikel där hon skrev om mitt gubbiga parti behöver en kvinna, skriver hon. Och bland annat skriver hon då om Magdalena om hon väljs in som finansministern, vars efternamn Magdalena Andersson, om hon väljs in som Socialdemokraternas nya partiledare, så blir hon ju också, eller hon också statsministerposten. Det skrivs ju väldigt mycket om henne nu, så väldigt förlöjligande. Man pratar om hennes utseende, man pratar om hennes häftiga humör och så. Vad tänker ni kring hur man liksom pratar om kvinnor som är politiskt engagerade? Och kanske då med fokus på Magdalena Andersson som är vårt mest aktuella exempel. Någon som känner sig manad. Ja, alltså det har vi sett ganska länge. Inte bara hon, utan alla politiska partier. Och där vet jag, såg något år sedan så var några intervjuer och artikel med kvinnor från olika politiska partier som sa att de hade just det gemensamt. Och där är det någonting som alla tycker att det är helt förfärligt att det är så. Men likväl så hamnar man i det mellan varven. Och där är ju bara enträgen och väldigt envis och påvisar någonting annat. Jag vet inte, när jag hade mitt första chefsjobb när jag var 26. Och då hade jag bara pratat om något viktigt i något tillfälle. Då blev jag avbruten och så var någon som kommenterade mina kläder. Och det är någonting som där som sitter i förstås. Att det blir på det sättet. Det var ingenting som hände med mina andra kollegor på det sättet. Men där får man liksom bara visa någonting annat hela tiden. Och hela tiden pinpointa. För det kan jag tycka det är någonstans det som är nästan viktigast men också svårast när man jobbar med de här frågorna. Att inte ge upp utan fortfarande vara lite tjatig helt enkelt. Man kan tycka att ska behöva protestera mot den här skiten fortfarande. Ja, tyvärr. Så är det. Vi får inte ge upp. Och om vi tycker att vi måste göra det här, då sitter ju då våra andra kollegor i andra delar av världen har så väldigt mycket värre. Och vi måste stå upp och vara förebilder kring det. Och hela tiden prata om de här sakerna. Och när det kommer en sån diskussion kring Magdalena som hon är tråkig eller inte ler tillräckligt mycket och vad tusan det har varit i, då måste man ju rikta om uppmärksamheten mot hennes kompetenser eller någonting annat. Och att vi alla måste hjälpas åt med det. För att även om vi ju firar att det är 100 år sedan kvinnor fick rösträtt här i Sverige, så är det ju fortfarande, kvinnor har ju fortfarande inte samma makt eller samma politiska inflytande som män har. Hur kan vi se till att kvinnor får samma inflytande?
men också att den är meningsfull både här och i Sverige. Malin kanske kan, eller förlåt, ville du då, Sanin? Ja, men jag tänker också kopplat som det du nämnde, Anna, att det är inte bara inom det politiska aktiva livet vi ser kvinnor förlöjligas, utan vi ser det när det intervjuas i sportsammanhang eller på Oscarsgalor eller överallt annat. Och också kopplat till det vi pratade tidigare om med mansnormer och strukturer, att allt det hänger ju ihop. Att det blir också ett form av maktutövande där vi behöver hela tiden påminna och påpeka om hur snett det är. Så att jag tänker att det är jätteviktigt att vi fortsätter göra det. Nu känner jag att jag tappade din fråga, så den får jag nu. Nej, men det var bra. Det var den svåra frågan. Rosalind, du hade något du ville tillägga? Ja, precis. Något coronakrisen har lärt mig att om man vill förändra något så är det möjligt. Jag menar politiken. Politiken vill förändra något, är möjligt. För 1,5 år sedan så vändes hela vårt samhälle, och inte bara i Sverige, upp och ner. På 2 veckor så lyckades man hålla restriktionerna. Om man vill så går det. Man vill inte, och vilka är man? Och det är män som inte vill. Och det här menar att kvinnorättsrörelsen måste fortsätta i att ta makt. Ansvarsutkräva. För den här maktdelningen kommer inte komma om inte vi säkerställer att det blir så. Och såklart vi ska alliera det med oss i det. Men det här är ett fortsatt arbete, så jag tror inte det är genom... Och vi kan ju se vad som händer i partierna är liksom dess yttersta exempel på något sätt. För politik är ju flaskhalsen för förändring på något sätt. Och partierna bygger ju upp i ett demokratiskt samhälle, så som Sverige, upp i politiken. Och att i politiken, även i partier som anser sig ha en progressiv feministisk agenda, inte lägger fram kvinnliga kandidater eller talar, det är inte partierna utan, och media accepterar ett sån form av drev. Det säger väldigt mycket. Jag tror att civilsamhället har fortsatt en stark roll i det. Och en påminnelse om att även om det är 100 år sedan vi firar allmän och lika rösträtt, så är det ändå ganska sent i relation till många andra länder som kvinnor fick rösträtt i Sverige. Och sent hur andra rättigheter kom in under året, och det har ju civilsamhället drivit fram. Den kampen måste fortsätta hela tiden. Vi kan inte ta demokrati för givet. Och inte heller den rätta makten, den lika makten som demokrati innebär. Politisk jämlikhet för givet heller. Det måste vi fortsätta arbeta för. Och där ser jag väldigt mycket. Och vad som kan göras för den maktdelningen och för delaktighet. Ja, det är först och främst tycker jag att kvinnorättsrörelsen behöver ta en större plats liksom, och få ta mer makt. Mm. Och innan vi bjuder in publiken så vill jag bara, om vi kan gå tillbaka till Indien, där man ju har ett system där en tredjedel av platserna i byråden panchayat är reserverade för kvinnor i så. För maktdelningen som du pratade om, Rosalind, är kvotering liksom det enda sättet, så som man har gjort i Indien där man har avsatt en tredjedel av platser? Eller vad, jag vet att kvotering är ett väldigt känsligt ord här i Sverige, vi vill helst inte prata om det, men är det ett sätt för att liksom sätta igång ett system där, och såklart den här kvoteringen är inte tillräckligt om inte det faktiskt implementeras i praktiken såklart, men har ni tankar kring det? Shahab? Men alltså, jag kan vara delad där, eftersom jag ibland kan jag tycka att så här, våra insatser så här, internationellt kan bli så här, kan hamna ur ett så här, större sammanhang när man bara liksom riktar sig på en fråga, och att det behöver liksom på något sätt breda, alltså så att man behöver ha en intersektionell blick. Och det betyder inte att någonting är dåligt, men det ena tar inte heller ut det andra. Man kan göra flera satsningar på en och samma. För också så här, ibland blir det så här, men vem äger den här berättelsen? Vem äger narrativet? Liksom? Vem är det vi ska rädda? Ska vi rädda liksom, den utsatta kvinnan från öst? Från vem? Från den svarta och bruna mannen? Och då blir det så här, vad handlar den historien om? Handlar den om liksom den som är utsatt, eller handlar den om oss, att vi ska vara så här räddaren i den berättelsen? Så just därför tänker jag så att man behöver ändå förstå lite så här att,
Ja, men alltså, så här, ändå att ha en förståelse för så här, koloniala mönster. Att tänka på samma sätt som vi pratar om, så här, hej, för att så här, män behöver flytta på sig. Om vi ska så här, krossa ett patriarkat, då behöver män flytta på sig för att skapa så här, plats för kvinnor. Men man kan ju också så här, utifrån att ja, väst kanske behöver flytta på sig för att så här, skapa plats för andra länder att kunna utvecklas på så många fler sätt. Som, alltså så här, att de här sakerna kommer gynna varandra. Det är inte så att så här, det ena tar ut det andra, utan det bara stärker. Det blir så här, ännu fler möjligheter för kvinnor då att ta plats om man jobbar på fler fronter, tror jag. Liksom. Så att det blir, ibland blir det så här att man hålls tillbaka i så många frågor och sen blir det så här, nej men vi vill bara backa er i det här. Och då liksom så här, den kan inte släppa med resten av samhället i utvecklingen. Och väst i den här kontexten skulle nog vara Forum Zero. Vad säger du om det Shahab säger? Nej, men jag tänker på det här med just strukturer och kvotering. Det vet också att det är en känslig fråga. Men jag kan tänka att det ibland kanske är det enda raka. Men det är inte så att män har varit inkvoterade på grund av kompetensen i många år. Utan de har varit inkvoterade för att de är män. De har ju varit där för att de är män. Det är ofta kvinnor som säger, men jag vill få jobbet för att jag har kompetens, inte för att jag är kvinna. Ja, men för att om vi ska bryta strukturen så kanske vi måste göra på det där sättet för att folk ska fatta. Och det är jättemycket, när jag pratar med mina kollegor i Colombia till exempel, så pratar de jättemycket om vad som är socialt accepterat och vad som är strukturen. Och patriarkala strukturer. Och då kan det behövas sådana där saker mellan varven. Och jag tror verkligen att det där är viktigt att kunna göra det. För att det segar man tror att bryta strukturer. Samtidigt som du säger Rosalind, vi såg ju här att det gick faktiskt att ändra saker bara man vill. Och det där har vi också dessvärre sett att ett antal ganska auktoritära ledare har dragit nytta av och infört massa restriktioner och som de inte riktigt flyttar på. I min landchef eller regionchef i Kenya, vi har en demokrativecka i vår region i Kenya den här veckan. Och han inledningstalade i måndags och pratade om det, att de första veckorna på pandemin i Kenya så var det fler som dog av politisk brutalitet än av corona. För att det far upp så mycket saker. Och i Brasilien, vi kan ju ha många exempel på där man har den här typen av lagstiftning nu som ska vara temporär, men som löper ganska stor risk att faktiskt stanna där. Och det är någonting som måste verkligen uppleva. Så det går att göra snabba förändringar, men också måste vara lite vaksam där på de då som ser till att de här förändringarna stannar. Inte försvinner. Tack för det. Och jag tänker att vi bjuder in publiken ifall ni har frågor och tankar. Och om någon i panelen vill svara på något någon har sagt så får ni också säga till. Men vi börjar med publiken. Har vi någon fråga? Lilo kommer ut med en mic här. Hej, Andrea heter jag och jobbar här på Världskulturmuseerna. Jag tänkte tillbaka till i början på samtalet, ni pratade lite om, jag tror att det var du Rosalind som pratade nästan inte om yttrandefrihet. Och jag undrar hur ni känner för när demokrati kommer upp till yttrandefrihet, där vissa personer hävdar att en del av den här förtrycket eller en del av att hålla kvinnorna på plats är också deras åsikter eller yttrandefrihet eller religiös frihet och allt det där, alla olika frihet som kommer upp mot demokrati. Tack för din fråga. Tack för din fråga. Och demokratin är ju det enda styrelseskicket där, alltså man kan använda demokrati för att få demokrati att försvinna. Och tyvärr märker vi att yttrandefriheten som är en viktig grundbult, bland annat i våra grundlagar, används som ett motargument för att normalisera värderingar som går rakt emot de demokratiska värderingarna. Och här vill jag påminna om, nu ska vi se vad som händer med myckarna. Här vill jag påminna om de juridiska begränsningarna som också finns och hur vi har breddat innebörden av vad yttrandefrihet innebär. Och så tycker jag också att det saknas kunskap om konsekvenserna av att uttala sig på ett visst sätt, exempelvis hat och hot på nätet. Det är liksom, konsekvenserna är där precis som om någon skulle komma fram till mig nu och hota mig. Så att för mig handlar det här om
kunskapsspridning och folkbildning i att så här, vad innebär våra grundlagar? Hur förhåller vi oss till dem? Vilka är de juridiska begränsningarna? Och liksom även vad är konsekvenserna av att uttala sig på ett visst sätt och annat? Och med det sagt så innebär det inte att oliktänkande, alltså ska absolut inte, det är liksom det allra, allra viktigaste i vår demokrati, att vi ska kunna tycka olika, och det kommer jag försvara med allt jag har. Men att tycka att vissa människor inte får finnas, eller att motverka andras, alltså det lika värdet av folk, det behöver vi behöver liksom kunskap mer kring vad det är för konsekvenser kring ett sånt både agerande men också en sån retorik. Och det blir det krympande utrymmet också, som börjar kanske i det lilla, att en partiledare i direktsändning på en partiledardebatt säger vilka som är svenskar och inte, och sen så tas det vidare ifrån. Och då måste vi vara de som trycker tillbaka den gränsen om vad demokrati betyder. Så, tack. Ja, Anna. Jag skulle också ge ett exempel från Belarus, där ju vi har så tydligt detta att yttrandefriheten har inskränkts enormt. Jag också fick rapport från vår regionchef där att 190 av civilsamhällsorganisationer, att de finns i princip inte mer. Vi hade en organisation som jobbar med att stötta, ge kvinnor juridiskt stöd när de hade problem med genderbaserat våld hemma. Det är väldigt, väldigt utbrett med genderbaserat våld i Belarus, mycket problem med alkohol också. Men de har varit tvungna att fly landet, så de kan inte jobba längre där. Och där har ju då Lukashenko och flera infört så mycket regler för att kunna ha en organisation, så du kan inte finnas kvar. Och också fort du uttrycker någonting och på sociala medier och annat, så blir du då attackerad, arresterad och så vidare. Och det är förfärligt där. Och apropå det här också med tålamod. Nu minns vi allihopa, det är ungefär ett år sedan som det så kallade valet skedde. Men det är inte så mycket uppe på nyheterna längre. Men där har vi stora delar, så mycket som jag tror 100 000 av Belarus befolkning har flytt landet. En stor del av det, de har gjort en brain drain utan dess like. Och hur uppmärksammar det här fortfarande? Och där är det som ni minns de vitklädda kvinnorna med blommor i händerna, eller hur i början. Det var många av våra partners som organiserade det här. Och hur viktigt det är att vi fortsätter stötta då civilsamhället för den här delen, även när det inte är på agendan längre. Och också den här yttrandefriheten, hur det hänger ihop helt enkelt. Och ett av våra största problem nu är att vi kommer inte in med medel i landet. För att Lukashenko allt förstöra detta. Och det hänger samman, tänker jag också, det som du pratar om då, Salim, med det minskande demokratiska utrymmet även i Sverige. Och det har vi ju sett på väldigt, väldigt många ställen. Så att man ska inte ta för givet. Vi har det väldigt, väldigt bra, men det är på något sätt som vi tror att vi är untouchable, att vi är vaccinerade mot att det inte kan hända saker här. Men här gäller det att hålla ögonen öppna. Precis, du pratar om de här små förskjutningarna. Det tycker jag också är otroligt viktigt att vi håller ögonen på. Samtidigt som vi ser de stora perspektiven på vad som händer i andra länder som i Belarus till exempel. Malin, du hade en kommentar. Ja, men jag tänkte också nämna att vi ser ju den utvecklingen apropå shrinking space i Indien också, där lagstiftningen för att ta emot finansiering från internationella organisationer stramades åt under förra hösten och kom liksom som ett skott mitt under en pandemi där civilsamhället inte hade någon möjlighet att mobilisera kring det. Vilket för i vår verksamhet innebär ju det att vi inte längre kan finansiera lokala civilsamhällsorganisationer. Och det påverkar ju också då möjligheten till organisering, och där är det väldigt viktigt att titta på alternativa sätt, informella rörelser, kvinnogrupper, och hitta sätt att kunna stötta deras arbete när de här liksom formella strukturerna minskar. Och kopplat också till, som vi pratade om tidigare, med intersektionalitet, jag tänkte också kommentera kring hur vi arbetar just med de här kvinnogrupperna och plattformarna under 5 års tid. Det är ju då kvinnor från olika delar av samhället och kastsystemet i Indien, även om det är olagligt att diskriminera någon baserat på tillhörande kast, så är det ju en verklighet för väldigt många människor ändå. Att där jobbar vi också med att brygga de liksom olikheterna och förändra de här normerna och synsätten som handlar om att nej, men jag kan inte stå i panel med Anna för att hon är si och så. Men sen, allt det här tar ju tid, men det är ju också det som skapar liksom en hållbar förändring. För det är ju väldigt mycket attityder och normer och annat som vi behöver jobba med. Fråga från publiken. Ja, här har vi en. Tack. Gärna,
Ja, den är bra. Hej, Emma, praktikant på ALF, Adult Learning and Empowerment Facilitators. En fråga som ni inte riktigt tagit upp så mycket, utbildning för kvinnor. För det är ju väldigt många kvinnor som inte är läst och har inte kunskap i det. Hur ställer ni till det? Utifrån vårt perspektiv då, att många av de här folkvalda kvinnorna som vi arbetar med, de har inte tagit del av någon formell utbildning. Och där är det ju viktigt att möta på deras, där de står i sitt liv där och då. Så att utbildningen är ju superviktig. Den som erbjuds rent formellt när man blir folkvald, det finns utbildningsprogram som är liksom statligt organiserade, men det jag har fått höra från kollegor att det är i princip så här skriver man en budget och då är det den här luntan med information och sen så här skriver man ett förslag på utveckling till exempel. Så att där behöver ju vi då som civilsamhällsaktör hitta ett sätt att brygga däremellan, vilket vi då gör med det här programmet som vi driver. Men utbildningsfrågan, det kom ju upp här i filmen också, att education is access to information, att den är ju väldigt grundläggande fråga för att också kunna veta sina möjligheter och rättigheter och sen kunna efterkräva dem. Anna, du ville lägga till något? Ja, men absolut. Det är ju en förutsättning. En av frågorna som vi fick ju så här frågor vi skulle förbereda oss på inför det här, och då var det just vad kan man göra för att komma ur den här situationen, och utbildning är ju jätteviktigt. Vi stöttar en partner i Kenya som heter Akili Dada, och de ger bland annat stipendier till unga kvinnor och flickor som inte har råd att gå i skolan, och med ett uttryckligt mål att de ska hamna på ledande positioner. Så har de också ett program där de följer de här kvinnorna. Och just att man då väljer ut, man får skicka en ansökan eller att de hjälper dem att skriva en ansökan som man väntar och så vidare. Så att det är väldigt, väldigt lyckosamt. Och där har vi också i något som heter Wajibu Wetu som också är Kenya, där vi också har utbildat och lite grann mer just kring det politiska. Och det gjorde faktiskt att vi hade flera stycken, vi lyckades öka antal kvinnliga politiker i valet från 2017 i Kenya genom det programmet. Så det är jätteviktigt. Och när jag pratar med mina kollegor i Colombia så säger de samma sak, att det här just att de blir fast i att hålla på med hus och hem och ungar. Så de kan inte gå och utbilda sig i den utsträckning de vill. Och då gäller det att vi tar itu med det också för att sen kunna komma till utbildningsvis. Det är enormt sug efter detta. Och vi har många fler exempel, men det är en jätte, jätteviktig fråga som du lyfter där. Jag kan tillägga en kort grej också. Så jag kommer från ett land där liksom 72% av de som tar universitetsexamen är kvinnor. Men sen så ser inte samhället ut så då. Alltså alla maktpositioner är liksom, det är bara män som sitter på dem. Alla toppjobben är män som sitter på liksom. Så, ja, det är så mycket mer ibland liksom, att de här krafterna kan vara så starka. Så att så här, även hur påläst, alltså hur liksom så här, mycket kompetens den finns och så här. Ja, kanske det är lite svårt att liksom, vad heter det? Ja, rucka på dem. Då blev vi såklart nyfikna på våra här för landet, 72% av kvinnorna. Iran. Vad sa du? Iran. Spännande. Shahab, skulle du säga, blir det bättre när kvinnor leder? Eller det kanske är en väldigt komplicerad fråga, men vad skulle du säga? Ja, men alltså, det blir bättre, och alltså, om en mångfald är med och leder så blir det så mycket fler verktyg. Alla beslut vi tar i våra liv är baserade på liksom så här, våra erfarenheter, hur vi ser på världen. Ju mer mångfald man får, desto fler verktyg vi får. Så om vi skulle se samhället som ett företag, då är det klart att vi vill ha fler verktyg och perspektiv för att kunna skapa ett bättre samhälle för alla. Så 100%. Ja, men samtidigt också så här, så det beror också på. Alltså så här, ja, jag är hellre en vit man som representerar mig än Nyanko Sadoni. Kan du utveckla? Va? Kan du utveckla vad du... Ja, men det handlar ju också om så här, alltså inte till varje pris. Men kanske inte den vita mannen heter Jimmie Åkesson. Nej, men då menar jag alltså så här, utifrån så här, ja. Men 100%, att det handlar om att vi behöver så här kvinnors perspektiv, vi behöver det som så här, och vi behöver lära oss att värdera det liksom. Så vi tror ju, vi har sån övertro till manliga egenskaper så här, och den förnuftiga mannen och så här, handlingskraftig och allt det där liksom, som att det är så här,
att det som man ska vara, det som man styr världen liksom. Men det är inte liksom ett komplett paket. Vi ser ju alla liksom bristerna av det liksom, och konsekvenserna av det. Och med det sagt vill jag ställa panelen en fråga här. Våra grannländer har ju gått förbi oss när det gäller kvinnor som leder. Är Sverige redo för en kvinnlig statsminister, tror ni? Kan börja med dig, Sam. Det är klart, vi är redo. Det är klart vi är redo, men samtidigt så även om vi inte skulle vara redo så är det så här, ibland måste man bara göra saker för att det ska hända. Vi blir redo, så det är bara, just do it liksom. Rosalina, vad säger du? Ja, jag tänker så länge människor har funnits så kan man vara redo för en kvinnlig statsminister, absolut. Nej, men visst är det så, men det måste också finnas ett ganska stort stöd runt kring henne. För det kommer, vad som kommer hända var att trollen kommer komma fram, hon kommer få oerhört mycket skit. När ni kommer se henne på stan så kommer hon ha minst 2 personskydd bredvid sig. Hon kommer ha personskydd hemma och så vidare och så vidare. För det är det här som händer när du hamnar i den här positionen. Och är du kvinna så blir det mycket, mycket värre, dessvärre. Så det är klart att vi är redo för att vi behöver det, men vi behöver också värna om de människorna som tar de här positionerna och funktionerna, för det är så mycket mer slitsamt att vara politiker än någon människa kan föreställa sig, framförallt om man är kvinna. Och jag tänker också, just do it, absolut, men bara vi tryggar upp. Och där tänker jag, här har vi allihopa också en roll att fylla. Man ser den skiten och kommentarsfält, så kanske man kan vara bara skriva någonting annat. Det är också det, vi kan vara motkraft på så många olika sätt i det här, tänker jag. Malin? Ja. Nej, men jag tänker att, ja, men också kopplat till det som vi sagt, med både liksom demokrati och jämställdhet, det är färskvaror som vi alla liksom måste bidra till att värna om och fortsätta liksom driva på för förändring. Så att absolut, vi har varit redo länge, tror jag. Och ja, vi har en minut till så vi kan ta en fråga här från publiken, tack. Eller vi har 2 frågor. Jag ber om ursäkt om det här är typ en fel fråga. Jag är bara nyfiken om, kanske Malin, men ni båda, om ni har fler konkreta exempel på hinder som stör ert arbete att främja kvinnor. Alltså konkreta exempel mest. Jag är bara nyfiken om ni har sett på det. Det är klart, ja, men våra organisationer? Ja, båda era organisationer. Ja, men jag tänker att det handlar visst. De här kvinnorna som vi arbetar med stöter ju på hinder hela tiden. De är ju födda med tusentals hinder runt omkring sig. Och att arbeta med så här normförändrande arbete tar ju väldigt lång tid. Men det börjar ju också med att man förändrar liksom ett förhållningssätt på individnivå och sen så sprids det till liksom en ny norm och på kollektiv nivå. Så det är ett enträget arbete, och i andra verksamheter som vi driver har vi sett att ibland kan det handla om att man kanske inte köper argumentet att kvinnors rättigheter är mänskliga rättigheter, men däremot så ekonomisk liksom tillväxt, att kvinnor blir en del, liksom likvärdig partner i att generera intäkter till hushållet, kan vara liksom den nyckeln som flyttar fram andra positioner som handlar om rättigheter. Ja, nej, men vi ser det absolut, och det är mycket kopplat till också sårbarheten som kvinnor som kanske i många av våra länder jobbar med, som står närmare barnen. Vi har ett exempel i ett av de latinamerikanska länderna som hon var väldigt väl företrädare för just mänskliga rättigheter, de har klimatförespråk och så vidare. Hon flyttade utomlands med sina döttrar för att hon var rädd för sitt liv. Sen flyttade de tillbaka och hon hann inte vara där så länge och hon blev mördad då. Och nu hennes döttrar, de driver den här kampen vidare, och de är väldigt angelägna att låt inte minnet försvinna av henne. Låt våra röster höras. Och det tror jag är någonting som vi måste också, jag återkommer till det hela tiden, den här enträgenheten, att också att vi har en viktig roll att fylla och prata om de här sakerna. Men det är klart att vi stöter på allting från de här sociala strukturerna till ekonomiska problem, kring synnerligen praktiska system också för att kunna vara med på olika sätt. Och ska man koppla det till Sverige så kan jag också se att i den här digitala eran vi nu har levt väldigt intensivt de sista 1,5 åren. Så när vi på Forum Civ till exempel har årsmöte så kan jag ju se ett ökat deltagande. Och jag kan också se att jag har en mer inkluderande mötesstruktur i och med att personer som är hemma med småbarn till exempel kan vara med på möten. Så att även i de här sammanhangen att tänka till att nu kan jag skapa så mycket inkludering som möjligt. Och så en sista fråga, hinner vi med?
Ja. Ja. En fråga till er är ju när mannen ska ta ansvar, det är hela tiden kvinnan. Ja, det är så att kvinnan tar ju plats, men vi försöker hela tiden, men det är inte den mannen som ska trycka ner oss. Nej, men du är kvinna, det är ju inte din plats. Så om mannen engagerar sig och tar plats, vore det inte så enkelt att när mannen välkommer kvinnorna, för de är lättast, men när man hör, men du är kvinna, du ska ju backa. Det är inte om mannen inte välkomnar kvinnorna, hur jobbar ni i den här frågan, att mannen ska välkomna kvinnor och inte trycka ner dem? Alltså hur vi... Ja, men jag tror att så här, det man behöver, eller det, så som vi jobbar, är väl liksom just utbildande maskulinitetsnormer. Vi föds ju med in i kulturer där vi tror att så här, men vi som män, vi är så här, vi har huvudrollen, vi är hjälten i sagan, liksom alla andra har en biroll. Och någonstans måste man då få män att få syn på den mekanismen hos sig själva för att kunna förändras. Så det är liksom en ganska så basic process någonstans, och en personlig process, och en process där man behöver hålla någon i handen och bara säga, var inte rädd, vi ska bara liksom gräva i oss själva och hur vi fungerar som grupp, och sen kanske gemensamt kunna förändra det. Men jag tror att det är liksom så här, grundpelaren för att förändra handlar om att förändra våra blickar kring hur vi ser på oss själva och hur vi ser på liksom våra medmänniskor, hur vi ser på kvinnor. Och med det sagt så fortsätter vi gärna diskussionen om kvinnor och demokrati i fikarummet här ute. Och jag vill passa på att tipsa er om ett globalt webbinarium som The Hunger Project och Forum Syd, SIV, håller den 29 september. Och mer information om det här samtalet hålls på The Hunger Projects hemsida. Jag vill rikta ett stort tack till panelen för att ni tog er tid att vara med i det här viktiga samtalet. Och tack även för allt ni gör för kvinnors ökade representation, inflytande och makt. Och jag vill även tacka publiken för att ni tog er hit, och låt oss fortsätta de här debatterna hemma. Och tack även till Etnografiska för att vi får ta plats här, de folkvalda att leda. Och passa på att kika på utställningen. Och, ja, tack så mycket.